Ja, kära vänner. Ring, klocka ring i bistra nyårsnatten mot rymdens norrskens sky och markens snö. Det gamla året lägger sig och dö. Ring, själaringning över land och vatten. Ring in det nya och ring ut det gamla i årets första skälvande minut. Ring lögnens makt från världens gränser ut och ring in sanningen till oss som famla. Ring våra tankar ut genom sorgens häkten och ring hugsvalelse till sargad barm. Ring ut hatet mellan rik och arm och ring försoning till jordens släkten. Ring ut vad som dödsdömt räknar sina dagar och forngestaltningar och splitt och kil. Ring in ett ädlare, ett högre liv med bättre syften och rena lagar. Ring ut bekymren, sorgerna och nöden och ring den frusna tiden åter varm. Ring ut till tystnad diktens gatularm. Men ring till sångers hjärtan och skapar glädje. Ring ut en stolthet som blott räknar anor. 40-talets lömskhet, avund, försåt. Ring inrätta och tre om fönster. Åt och ring till seger och mänsklighetens fanor. Ring klocka, ring. Och seklets krankhet i dike. Det är dagens släkte fram i styrka gå. Ring ut. Ring ut de tusen krigens år. Ring in de tusen årens fredens rike. Ring in den tid då anderna befrias. Själviskhetens sammansnörda band. Ring mörkrets skuggor bort ur alla land. Ring honom in, den bildande messias, Hugin och Munin. Ja, kära vänner, det är nyårsafton. Det är dagens sista skälvande dygn. Vi har gått lång väg och vi har långt kvar att gå. Det är mycket som står för dörren. Mycket som kommer att hända det kommande året. Så är det också. Vi skriver den 31/12/2021 och det är fredag, precis som på beställning. Och då minsann, ja, då är det som alltid på fredagar. Då är det dags för ett fredagsmys. Ja, vad ska vi säga? Fantastiskt år. Vilket fantastiskt år det har varit. Ett otroligt år att minnas kommer det här att vara. Helt säkert. Många saker har förändrats ordentligt här alltså. Det kan inte bli bättre. Det kan inte bli bättre. Jo, det kan det faktiskt. Det kan bli bättre. Och vet ni vad? Det kommer att bli mycket bättre. Det är fantastiskt att få uppleva det här tillsammans med er. Ni ska ha det största av tack. Som alltid. Det är vi som gör det här tillsammans. Det är vi som skapar den här förändring. Eller denna förändring som kommande generationer kommer att vila på. Så är det. Glöm aldrig det. Det är viktigt att komma ihåg. Som sagt, det största av tack till er för det ni gör. Helt fantastiskt är det. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten som vanligt, naturligtvis. Ja, det finns ju som alltid i de här tiderna. Eller rätt sagt, det har aldrig funnits tidigare, men nu finns det plötsligt hur mycket som helst att prata om. Varenda dag. Det tar aldrig slut. YouTube-kanalen gick just upp i hyperbolisk bana. Som var en händelse.
Det var väl tur då att jag fick lite avstängning på Facebook. Ja. Ni vet ungefär hur det här är nu. Jaha, var börjar vi någonstans? Epifanes kanske. Det här ögonblicket när klarhet kommer till. Insikten når in. Inflektionspunkten kryper igenom skalet. Får människor att reagera. Det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska förstå bilden. Vad är det de ser för någonting framför sig? Vad är det för någonting de upplever? Det går inte att förklara med ord. De saknar ord i tillräcklig omfattning för att kunna beskriva sina tankar och känslor tillräckligt rappt. Det går inte. Det här måste göras på ett annat vis, kort sagt. Ja. Metoden börjar bli bekant. Epifanes. Fast gammalt båtlack. Som hette så. Det var så här klart. Man lackade många lager. Liksom. Såg ut som glas på träet. Passande. Mm. Vi beskrev det för ja, ungefär när familjen Flinta var i USA. Eller på sämre när familjen Hedenhös i vart fall. Då, var i USA och träffade irokeserna. Och Mura och den där lilla hunden då. Var med också. Mm. Och Sten och Knota. Mm. Sagorna. Illustrationerna. Har hållit på länge. Det har varit de metoder och de medel och verktyg som har funnits att tillgå. Censuren har varit massiv. Den sociala ingenjörskonsten har varit enormt påtryckande på befolkningen. Det kommer andra tider nu. Medierna tappar sin makt. Det kommer bli ett helt annat medielandskap. Så här, på sista versen. Så är de tvingade. De har inget val. De gör vad de är åtsagda. För att inte tappa det allra sista. De gräver sin egen grop. De väver eller spinner sitt eget rep. Så är det. Det blir inte mycket kvar. Jaha. Och Donald Trump, han ska ha en liten presskonferens. Den 6 just. Och det är en sån här epifanesdag, lustigt och inte speciellt. Skulle man kunna säga. Nästan. Det verkar lite speciellt faktiskt. Praktiskt. Rent utav. Vad kan det leda till? Händer saker i omgivningen nu? Jag tror vi kommer fram till det faktiskt. Jag tror vi kommer att komma fram till det tämligen omgående i det här myset. Och det är fantastiska tider som står för dörren. Så är det. Det här är planerat. Något så in i helvete planerat är vad det är. Ja, och många känner en enorm glädje för det här som vi befinner oss i just nu. Och det med rätta. Det har varit arbetsamt under väldigt lång tid. Men det är det värt. Hur lätt som helst. Hur lätt som helst i det här läget. Ni är så jävla bra. Fantastiska. Helt enkelt, som greppar det här på ett sätt som faktiskt inga andra på den här planeten gör i så stor omfattning. Det är helt otroligt bra. Det finns hopp för framtiden. Det ser verkligen bra ut. En del kommer tycka att det är tråkigt och en del saker måste bli lite mer övertydliga. Men som på beställning alltså. Som på någon jävla beställning. Så är det många i olika chattgrupper som ja, håller på då. Och ja, det är väldigt många kvalificerade chattgrupper finns faktiskt. Och ja, det höjs misstänksamma ögonbryn här på nu för tiden här, senaste dygnen här, och undrar om de inte sitter och följs lite här och var. Och det behöver väl inte utslutas helt och hållet att man kanske håller saker och ting under uppsikt nu. För så här, det gäller ju att när man befinner sig i då så här UFA eller vad man ska kalla för i det här läget då, utgångsläge för anfall, så kanske man inte ska ha ett så jävla dassig koordination, den här olycksalige soldaten som darrar på fingret och råkar bränna av ett skott innan det här samtidiga eldöppnandet ska ske. Det gäller ju att försöka undvika det där på, ja, i möjligaste mån i vart fall. Men det här är ju naturligtvis rätt så klart för de flesta av er i det här läget, och många av er snappar upp väldigt mycket efterhand. Det är otroligt. Fantastiskt. Förra myset är det bästa mys vi har gjort på tid. Det var enormt bra helt enkelt. Och ni är fantastiska. Det är bara så det är. Helt enkelt.
Jaha, och hur jävligt kan det bli då då? Naturligtvis den här historien med Donald Trump på den sjätte, det kom ju och svider, händer ju lite grann i andra sammanhang också med Ghislaine Maxwell och det här, och hur är det där egentligen? Vi kommer tillbaka till det alldeles strax här. Och vi har ju sagt det här till exempel med, för att få svensken att vakna så krävs det ju vissa saker, och det måste ju svida eller verka ordentligt i penningpungen, det vill säga det där man måste sparka, och hårt som fan måste man sparka också, gärna med stålhätta sådär, alltså så det inte sviktar ens, alltså det ska vara grundstumt helt enkelt. Ja, så alltså, så det med 1000 spänn liten för diesel alltså, och vi minns ju det här året då, tidigt på våren eller tidigt på sommaren där, eller sen våren där, började lansera det, måste nog höja i dieselpriset där liksom, ja, några spänn och sådana där grejer. Drog till med 20 då liksom och tyckte frisk som fan liksom. Då baxnar de för länge sedan och då går de man ur huset och tobakar från Mora och ner och så vidare. Nej, där sket vi en lök stor som en pumpa, alltså det ska vi erkänna. Som vanligt lite överskattning, vi trodde lite för gott om folk alltså. Vi trodde att närheten och girigheten och den filosofiska materialismen inte var riktigt så jävla illa däran alltså i folksjälen. Men det var den alltså. Det var värre än så helt enkelt. Och, men för att ge oss då lite sådär hopp om livet eller vad man ska säga då i det här, så dyker det upp nu i medierna då lite grann sådär att ja, en Björn Wiman tycker till exempel att inför vaccinationspass på Systembolaget, och det kommer naturligtvis bli en oerhörd succé, och inte minst som de här passen inte har någon varaktighet värd namnet, alltså man är tvungen att vaccinera om sig hela tiden. Och ja, det där är ju lite speciellt. Och nu idag är sista dagen på det här som då Center for Disease Control eller amerikanska myndigheter då tycker att det här PCR-testet är applicerbart. Men vad händer då om man så att säga helt plötsligt har ett test som kan så att säga skilja covid ifrån andra sjukdomar? Kommer de här siffrorna gå upp, eller vilka är det som kommer testa positivt för covid-19 egentligen? Hur är det där? Kan det någon ha tänkt på de här grejerna överhuvudtaget? Kan det vara så? Kanske man, när man byter den här testmetoden just nu, vänder man kanske på det här spelet i och med det? Kan det vara så att någon har planerat det på så vis? Det kan ju vara så i alla fall. Det ska inte uteslutas. Har vi inte sett den? Och möjligen är det någon som har tänkt på det här. Faktiskt. Möjligen är det till och med någon som har tänkt på att det var kanske ingen idé att göra Donald Trump, eller låta Donald Trump bli president eller så, eller hjälpa till med så att det blev så eller någonting. Om det inte var någon planering i någon form av vidare perspektiv i det här, kanske inte fullt så snävt, kort och enkelt och rakt alltså, utan det var någonting som var lite större i det här i görningen, hit eller dit eller sådär. Ja, hur var det här egentligen? Har vi diskuterat det förut? Började krypa fram, började kristallisera ut sig, började destillera ner till någonting i sin slutsats, så att vi kan konstatera då att det här är nog på ett eller annat vis då. Det börjar bli tämligen binärt alltså. Det är nog det ena eller andra faktiskt, det verkar det vara. Och det är väl klart att om man nu inte får godkänt på sitt gamla covid-pass då, eller vaccinationspass då, det krävs att man hela tiden tar de här i vissa givna tidsintervall och så vidare, och det får inte vara för gammalt och så vidare. Då blir det ju liksom inte så många som får komma in på bolaget, men kommer det få någon speciell opinionsbildningsmässig effekt kanske? Lite grann nästan som man sparar bästa till sist, va? Då jävlar blir det livat alltså. Och det är väl också så att nu är ju inte skogsstjärnan kanske det mest okända flytande födoämnet i den här befolkningen på det viset alltså. Det ska man väl inte. Och kanske är det rent utav på det viset att själva företeelsen med Systembolaget och de uthärver som har varit där är faktiskt värda att åtminstone resonera lite kring. Vad är det här? Är det här verkligen en fråga om folkhälsan? Men Systembolaget är väl ändå en vinstmaximerande verksamhet? Det ligger ju så.
Hur går det ihop då? Är det rimligt? Det är väl frågan om det kanske. Ja, konsekvensen av det här blir naturligtvis betydande och det är väl inte ens säkert att det behöver införas. Redan nu när det flaggas kan man ju säga att vissa opinionsbildande effekter kommer ju följa på det här, såklart. Och för all del, alltså 30-40 spänn liten diesel, det må hända, alltså, men fan alltså. Fan alltså. Och det finns väl rätt många, så att säga, inte så subtila ekvilibrister med språket då, som tycker att det är bra att ha en dunk med vitt vin eller en flaska rosévin till madame på fredagarna. Och har väl ingen lust att hälla in i grogg med skogsstjärnan i, vad det kan man ju tänka sig kommer bli lite, ja, lite väl skogsromantiskt möjligen. Det finns några aspekter som man kanske inte tar så stor hänsyn till och rent utav kanske, ja, på hemmafronten där kanske skogsmadam eller motsvarande surnar till lite helt enkelt. Mm. Det kan ju vara så också. Det finns en rad olika aspekter på det här som faktiskt är väl värda att beakta i det här sammanhanget. Det är helt jävla säkert och det är hugget i sten dessutom. Som sagt, vaccinationspax på bolaget kommer säkert bli en jättepopulär grej. Och frågan är varför det är Sverige som har det på det här viset. Det är inte så vanligt förekommande det där. Med systembolag i den tappningen liksom. Sverige är lite originellt. Det är inte bara med det här med skulder och ja, eviga skulder då till privata intressen. Och sådär. Ja, lite originellt alltså. Det är mycket social ingenjörskonst i botten för att skapa ett land eller en befolkning som så att säga, ja, är konstituerad på ett sätt som gör att det här systemet inte rivs dagen efter alltså, eller motsvarande på en gång. Ja, så måste man nog tänka nu faktiskt. Och ja, många är frustrerade. Många är jävligt frustrerade till och med. Och det får man också acceptera i det här läget. Men det kommer inte leda till någon förbättring på det viset. Det är eftertanken som gäller. Det är tankens makt över de primitiva känslorna som kommer leda utvecklingen vidare. Ingenting annat. De primitiva känslorna kommer inte leda längre än vad vi nu befinner oss. Och vi är tvingade. Vi måste. Vi har inget val. Vi måste gå vidare. Framåt. Vi kan inte backa tillbaka till stenåldern eller någon annan sån här tjusig idé eller teori som folk ofta lanserar då. I andra sammanhang. Då är det någonting dåligt. Men det här med att individen måste utvecklas för att samhället ska kunna utvecklas. Det är inte jättesvårt. Det är inte jättesvårt. Och tro mig när jag säger att det kan inte låta de primitiva känslorna verka ledande. I den meningen alltså. För samhällets långsiktiga hållbarhet och utveckling. Det går inte. Det är inte skitsvårt. Det här är ett fantastiskt år som kommer. Helt fantastiskt. Det har varit ett fantastiskt år också. Mycket fantastiskt. Speciellt ni har varit väldigt fantastiska, ska jag säga. Det är som att komma, ja, hem helt enkelt. Det är den här värmen. Det är känslan, det är tanken. Den sunda botten, grunden, fundamentet. Det som håller att bygga vidare på. I en geopolitisk mening, eller ur ett geopolitiskt perspektiv, så ser vi ju hur de här kulisserna helt plötsligt inte flammar upp, men de börjar torna upp sig. De tenderar att hamna ur ett perspektiv där man ser att saker kommer dras till sin spets. Varför är det så? Vi kan titta på konflikten i Ukraina, som vi har sagt ska vara en av de centrala delarna som gör att det här rullar in i det här landet, Sverige. Alltså. Ja. Och vi ser på det här spelet med NATO. Vi vet vilka krafter som låg bakom NATO. Vi vet fortfarande
också vilka krafter som finns med och påverkar NATO, som sitter i Atlantic Council, som finns i tankesmedierna och så vidare. Vi känner till det. NATO är en konstruktion för att hålla Ryssland ut ur Europa och förhindra samarbete, för att NATO ska kunna vara inne i Europa och diktera politiken som den verkställande vita handen för den djupa stat som inte styrs ifrån Washington. Naturligtvis, det är någon som har tänkt till där. Det är samma sak med det här gamla CIA-projektet, EU. Ja, vad ska man säga? Det är ju fantastiskt. Ja, vi får nästan tycka att det kan ju inte bli så mycket bättre på det. Men det kan bli bättre faktiskt. Och det kommer bli mycket bättre än vad vi förväntar oss ur en rad olika perspektiv. Och det är ju trevligt. Och Rysslands förslag om säkerhetsgarantier, om man vill från rysk sida ha garantier på det här med situationen i Ukraina. Och de syftade ju att skapa och legalisera ett nytt system av avtal på säkerhetsområdet, sa utrikesminister Sergej Lavrov till Sputnik här under dagen då, eller om det var igår kväll. Moskva kommer att vidta åtgärder för att säkerställa strategisk balans och eliminera hot om USA och NATO inte svarar på förslagen om säkerhetsgarantier om en adekvat tidsram, har Rysslands toppdiplomat betonat då. Om ett konstruktivt svar inte följer inom rimlig tid och västvärlden fortsätter sin aggressiva linje, då kommer Ryssland att tvingas vidta alla nödvändiga åtgärder för att säkerställa en strategisk balans och eliminera oacceptabla hot mot vår säkerhet, sa Lavrov till Sputnik också då. Och ja, utrikesministern i fråga då, han nämnde att Moskvas förslag om säkerhetsgarantier föreställer sig en icke-expansion av NATO österut och utplacering av då, ja, strategiska och taktiska vapen och nära Rysslands gränser. Men de innehåller alla andra element som i slutändan borde, ja, bilda de här mycket tillförlitliga elementen då, som i slutändan är då juridiskt bindande säkerhetsgarantier i det här då. Det gäller någonstans det här att få den internationella rätten att bli någonting annat än vad den har varit. Det går alltså inte att ha en situation där EU fastställer att den här FRA-lagen är liksom rena jävla kalankafasonen, och vad händer liksom? Sverige talar om att det skiter väl vi i. Vi utökar den där lagen istället. Det har alla sett nu. Är det liksom någonting? Och sen ska vi kräva av alla andra att de ska följa saker. Det verkar som att det här är upplagt faktiskt för att skapa en optik. För att ge en bild. Så att folk ska förstå att det här är helt orimligt. Det finns inte en siffra som har logiskt konsekvent bäring på en kedja i det här. Det är motsägelser rakt av 100%. Och det kan alla se nu. Och det är det det handlar om. Det är hela tiden det. Det är optiken. Det gäller att få det här att se ut för vad det är. Helt osannolikt. Helt orimligt. Totalt olämpligt. När det gäller samhällets långsiktiga utveckling och hållbarhet. Det är bara så. Och det här kommer att bli hur bra som helst. Jaha. Och vidare då så får vi väl konstatera att den här historien med Maxwell, den går ju bara vidare. Och hon är ju alltså dömd till hon är skyldig alltså på 5 av 6 åtalspunkt. Men man har liksom inte deklarerat några påföljder i den meningen. Det ska man göra då. Vissa delar av det här avtalet mellan då den brittiske prinsen där och Epstein, det ska då avklassificeras då den tredje, alltså på måndagen då. Ja, vad är det här för någonting egentligen? Man kan kallt säga att det pågår utredningsverksamhet av hyfsat omfattande natur i alla fall, det är helt säkert då nu, i och med det här utspelet. Och det finns utrymme för de inblandade att försöka skaffa sig strafflindring fortfarande. Därför hålls det här på något vis.
Alla har inte snackat allt som går, eller också har de det, och så vill man ha in fler som snackar. Det går ju åt andra hållet nu, som sagt. Det vänder av någon anledning. Det tycks vända samtidigt. Det här tycks vända precis samtidigt som det här med covid-19 tycks vända. Samtidigt som Ryssland ställer ultimatum. Samtidigt som Sverige ser ännu jävla mer imbecilla ut i sin framtoning gentemot omvärlden. Det blir ju inte bättre. Det blir bara så jävla tvärt mycket sämre. Men för all del, gå och rösta. Om det är någon som tror på det här fortfarande, så pröva några 100 år till. Får se om det hjälper. Kanske, kanske inte. Vi får se. Jaha, och även om det pågår då en, så att säga, ja, rätt så utspridd mängd påstående då om att det här är bara liksom, ja, det handlar om mörkläggning av vad Maxwell har hållit på med, så får man nog faktiskt fundera lite i det här. Alltså, nu säger man ju då att man, det kommer ju att släppas uppgifter till allmänheten, och ja, man har beordrat att dokument av intresse ska släppas i det här, och det är ju som sagt att märkligt det här. Vad vill man åstadkomma? Vad finns det kopplingar? Finns det kopplingar till andra länder? Finns det kopplingar mellan Maxwell och Epstein och Sverige och Robert Maxwell till exempel? Har det kanske bäring på kungahuset? Har det bäring till att, eller bäring på att SVT skickar upp en liten miniserie om Gustav V där och hans förehavanden med Haijby. Alla tittar på Haijby och inte så många tittar på Notin, och jag vet att vi brukar tjata lite lätt om här Notin i de här sammanhanget. Ja, i ett palats som byggs av Tessin, ja. Sätt som en påve, herr Torsten Notin. Wallenbergs umgicksan med, och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Vad kan han ha menat här? Tror ni mina tentakler sträcker sig ända ner till Gestapo? Säger den mannen då i den här tv-serien. Varför går de på att säga till, sätta in något sånt? Ja, vi har ju pratat lite om Reinhard Gehlen till exempel, den nazistiska underrättelsetjänstchefen där. Har vi ju gjort. Han som sedermera blev tysk underrättelsetjänstchef och expert på Sovjetunionen. Det var ju fantastiskt. Kan det hänga ihop där? Kan Särö vara någonting för det här? Överlag. Kanske. Handelshögskolan. Kanske om en häxor finns inblandad i det här. På ett eller annat vis. Kanske det finns kopplingar på massa olika sätt. Där. Kanske ända till Sydpolen rent utav. Vi minns ju att Eli Häxor som sa, var han som sa det, att Ostindiska kompanierna kan man inte skriva historien om. Alltså. De har eldat upp bokföringen varje år, så det går inte. Nej. Nej. Verkar inte det lite sådär konstigt? Varför då? Har det pågått någonting som inte alla får se? Varför är det så för? Skulle det påverka förtroendet för det här på något vis? Är det byggt på illusioner, rök och speglar? Är det grundat på andra syften och intressen än vad man redovisar från samhällets sida? Kan det vara så? Hur ska vi få folk att förstå det? Det handlar om optiken. Vi måste skapa en bild, en upplevelse, för att folk ska se och förstå. Det går inte att beskriva det med ord. På så vis rent logiskt. Vissa nivåer går det bra. Det kan man säga. Det går bra, ja, för några få procent och lite till. Vid fallande skala upp till 20% ungefär av en population. Men ju längre ner vi kommer, ju mer nybörjare man är på temat, desto mer optik behövs det. Så är det också. Om bara optiken är klar och det finns tillräckligt många människor, ungefär 20% alltså, som förstår det här, då gör resten bara vad de finner mest lämpligt. De hänger på.
helt enkelt. Så är det. Ja, det kommer mycket i det här just nu. Och på tal om mycket då, så är det ju mycket när Hillary Clinton börjar uttrycka sig i termer av att vi har inte ett Vita hus som vi kan lita på och som är då, ja, på något vis mentalt tillförlitligt. Det verkar ju liksom, vi har inte ett Vita hus som vi kan lita på i fråga om att vara sansade och göra nyktra och stabila och produktiva överväganden och beslut, alltså. Nej. Ja, men det låter ju inte så bra. Men då kan man väl säga så här, Kamala Harris ingår väl där då. Så nu kan man väl säga så här, när Hillary Clinton börjar samla in pengar för Clinton Foundation. Det är alltså den organisation där Ian Lundin är en väldigt stor bidragsgivare, den största svenska. Och det här Hillary Clinton, eller Clinton Foundation-verksamheten, den är under utredning av Durham också. Och det kommer man in på genom det här Sassman-fönster, eller Durham-fönster brukar vi säga numera, för det är ju själva metoden här som man använder sig av. Ja, det är en metod man använder i många andra sammanhang numera också. Ja, och då kan vi väl säga så här, då är det nog lite halvkalkat för Kamala och underlivsporslinet i den meningen. Men frågan är hur det spelar ut sig. Det beror ju lite på dels då de här, så att säga, sångfåglarna som nu sitter uppradade in i en bur där och ska se hur mycket de börjar sjunga. Och det kan vara bra att tänka på det här kanske. Det kommer att snackas. Och i den meningen så är det ju så här naturligtvis att, ja, det var det där med hur länge kunde hon gå tillbaka och hämta information om telefoner, och det har lagrats någonstans på servrar, verkar det som. Kanske någon annan haft tillgång till de här servrarna sen. Ja, vi kan ju säga att sen 2019 så är det definitivt så i alla fall att amerikanska justitiedepartementet har haft tillgång till det här. Det är alldeles säkert, och Ericsson har bara hållit käften. Så. För att de inte ska stänga butiken på en gång för dem. Det var förmodligen rätt så dryga påföljder i olika sammanhang också, som hör till den lilla kopplingen. Så vi får nog räkna med att vad var det de skrev nu senast på Google Maps? Center for the Global Deep State eller något sånt där konstigt. Ja. Det var ju konstigt att man gjorde så där bara. Att den godkände det så där. Det brukar ju inte vara så där. Alltid man får igenom sådana där prylar. Jag hade en gång i tiden, jag vet inte vad det var då på den. Alltså som en, ja, 5-6 miljoner träff på namnet alltså. Och det spelar egentligen inte hur, det har aldrig spelat någon roll liksom hur mycket jag gör, dyker upp på det ena eller andra. Jag får exakt samma liksom. Någon 1,5 miljon där eller sådär träff på Google. Och företrädesvis då kommer det, ja, nu är det inte så länge, men då var det ju då Expo och det här gänget då, som var högst upp. Ja, och Torbjörn Gärler upp på de här, var en sån lirare som fanns också en gång i tiden. Ja, vilken jävla typ alltså. Stjärna. Ja. Han tyckte om att gå runt i nazistläderkläder och såna här prylar på olika klubbar. Och sådär, och höll på med det. Ja, där ser man på hur det kan vara ibland. Jaha, och ja, vi måste ha en kongress som kommer att få saker gjorda i det här, tycker Hillary Clinton. Det är lite Margot över det, va? Man ska inte hålla på med val och kongress och lagstiftande församlingar och såna här där grejer, alltså, om man inte har förberett sig ordentligt. Då ska man destabilisera verksamheter istället. Så här, och man ska ha förberett sig ordentligt. Det är själva det modus operandi man ska begagnas av i de här sammanhanget. Det var standardförfarandet helt enkelt. Och det har vi sett hur mycket som helst i det här nu. Och det förstår ni mycket väl faktiskt. Det kommer tillbaka massor med saker i det här naturligtvis. Många gamla idoler som det här med, ja, Charles Lindbergh och hans farsa och deras samröre med den här Mitchell och 1932 års strukturer och det här som vi brukar tjata om. Det här är
Riktigt tjusigt alltså. Riktigt, riktigt, riktigt tjusigt är det. Ja. Och börskraschen kommer komma upp igen då 29 där. Där man skulle sänka Kryger. Det kommer komma upp med Mitchells roll i det här. Det kommer... Den låneframställan som Kryger gjorde då till Morganbanken och det här kommer också komma upp då. Och vem som förmedlade det här till Mitchell och så vidare. Vilka som var inblandade i det här. Vilka som var inblandade i den här kungliga kommissionen efter den här konkursen. Vilka som var ekonomiska nyttotagare av det här. Vilken roll som det egentligen spelade ur ett geopolitiskt kontrollperspektiv med avseende på telefonbolaget Ericsson i det här. Det spelar roll, helt enkelt. Det spelar en jävla roll. Med det sagt, här framme idag så känns det rätt bra. Det kändes lite mer dystert i början på 2000-talet när man försökte komma fram och komma i mål och försöka åstadkomma den här situationen genom att berätta om Kryger. Ja. Det blev lite mer. Det var inte glasklar optik för hela landet om vi säger som så. Och ja, man måste börja någonstans och det fick bli så. Jaha, hur låg det till egentligen med den här Maxwell-frågan? För den blir ju lite av epicentrum någonstans i det här. Naturligtvis det amerikanska valet kommer ju komma upp, det är ju helt självklart. Men så att säga, i övrigt när man ska så att säga, kategorisera, eller så att säga, inte kanske kategorisera, men när man ska så att säga, måla ut hur strukturerna ser ut och vilka så att säga, förutsättningar som gäller i det här. Då ska man också komma ihåg alltid att underrättelsetjänstkollektivet har inga som helst böjelser eller preferenser gällande konkurrens i utpressningssammanhang. Inga. Noll. Zip. Whatsoever. Alltså, man kommer inte in och konkurrerar där. Då blir man mördad. Alldeles säkert. Det är liksom det. Ja, så är det bara. De accepterar inga osnutna friare på sin egen bakgård. Det är bara så. Och det här med att springa runt och tafsa på ungar hit och dit och ja. Alla tittar på det. Vad det är för någonting. Och alla tycker att det är för jävligt. Men det går ju att använda då också, såklart, i det här. Det kan bli en liten MGN i det här. Minsta gemensamma nämnare kan man ju faktiskt kalla det för. Alla kommer enas kring att det här är för jävligt. Det finns ingen som kan protestera. Det går inte. Det går inte. Alla måste tycka att det där är helt jävla värdelöst. Och man undrar ju kanske ibland så här, tänk den här låten som ABBA skrev, vad var det där egentligen, When I Kissed the Teacher? Bara konstig text alltså, sådär. Det verkar lite udda. Hur var det i skolan egentligen? Med lärare och elever. Vad var det där? Var det okej alltså? Eller hur? För det växte på något vis där också så här. Sen bara, var det borta? Någon var kanske någonting på spåren som några höll på med i den här. Det kanske man ska tänka på nu i det här. Ja, varför dödar man inte bara då liksom från den djupa statens sida Epstein och Maxwell för länge sedan? Hur kommer det här sig? Hur kommer det sig att Khashoggis mördare bor i flotta hus i Saudiarabien? För Khashoggi är väl död? För de har väl hittat liket? Och inte skulle det väl kunna vara så jävla dumt så MBS, alltså Mohammed bin Salman och Recep Tayyip Erdogan, båda är kompisar med Vladimir Putin. Så kan det väl inte vara. De kan väl inte ha koordinerat det här. Vilken jävla fräckhet i så fall. Varför sa ingen någonting? Hur skulle någon kunna säga någonting om det? Utan att göra värre. Eller saken. Jävligt mycket värre. För sig själv, alltså den djupa staten.
Hur skulle de agerat där? De hade bara de banala argumenten kvar. Så de fick skräna dubbelt så högt istället. Det gick jävligt bra. Nej, inte så. Inte så jävla bra gick det. Var befinner vi oss idag i förhållande till då? Mm. Den där Vladimir Putin alltså, den där Kreml. Ja. Var inte han där också, den här gettjuven? Qasem Soleimani. Var inte han där också? Innan den ryska insatsen i Syrien. Var det inte så? Vem var det som räddade Recep Tayyip Erdogan under den här statskuppsförsöket som CIA och Langley gjorde? Vem var det? Ja. Sitter Fethullah Gulen kvar där? I Langley? Ja. Det finns mycket som kommer att visa sig nu i ljuset av verkligheten. Tro inget annat för all del. Alltså det här är helt givet alltså. Jaha, och FBI la ner fallet den 13 december. Och ja, de här två fängelsevakterna alltså. Ja, som då var med när Epstein tog självmord eller livet av sig då. Utredningen läggs alltså ner. Alltså de har anklagats för att ha förfalskat register och sovit på jobbet när Jeffrey Epstein begick självmord i sin fängelsecell. Och de la ner det här då den 13 december då. Men nyheten offentliggjordes alltså igår. Det är inte någon som håller på att tajma något där för opinionsbildningens skull. För att skapa optik. För att skapa bilden av vad det var som hände egentligen. Bakom. Det är inte så. Nej, det är det inte. Absolut, det kan inte, för du skulle ha sagt något redan alltså. Då skulle ju det liksom, ja, nu är det ju ett dödsmördarvax som de blodstrickande Illuminatis frimicklande judekonspirations tralala, anti, eller ja, vad de nu är. Sådär. Mm. Vad är det här för någonting? Går det här att ta på vanliga, enkla, logiska, klara, sakligt grundande resonemang? Går det att lösa upp det här? Bryta ner det i delar? Titta var vi är någonstans? Titta var vi har varit någonstans? Dra en linje mellan de punkterna och sen extrapolera det här framåt. Vad hade de tänkt sig? Är det möjligt att göra så uttaget? Eller går inte det? Det är helt omöjligt. Plocka in några ytterligare perspektiv, kanske göra lite korstabulering. Kanske se om det blev synergieffekter i en eller annan avsedd riktning, skulle det kunna vara så. Någon kan ha planerat här. Eller så har ju inte någon planerat. Det finns inte två sidor överhuvudtaget. Utan Donald Trump och de här, de är egentligen djupa statens gubbar. Och det ser man på att de propagerar för det här vaxandet. Ja, för det här var inte bara någonting som användes för att dölja det valutafinansiella system haveriet. Det var inte, det beror inte på att det är skuldmättat. Nej, nej. Och det var inte så att man kapade den här grejen då. Och att man såg den komma på 6 ljusårs håll. Så var det inte heller. Nej, nej. Det är svårt det där för många fortfarande. Mm. Lugn, lugn, lugn. Det är lättare, det är lättare, det är lättare. Alltså. Jaha. Och som sagt, många kommer ju tycka det där är alldeles för jävligt. Alltså. Vadå lägga ner? Ja. Men han sitter ju, den här killen som har mördat Khashoggi, han sitter ju i en lyxvilla i Saudi. Och här lägger man ner mot vakterna. Det verkar inte liksom vara något mönster sådär, nej. Det verkar vara liksom som att statens män då begår uppenbara övertramp eller övergrepp eller förbrytelser skulle man kunna säga. Ja. Det händer ingenting. Så. Eller kan det vara så att det är liksom stingoperationer som har genomförts och så? Kan det vara så?
Ja, det lär vi ju bli varse, kära vänner. Jaha, och det är ju lite sådär ombyggnadstider i görningen nu, och Pentagon bygger faktiskt en andra rättssal för då krigsbrott då vid Guantanamo Bay då. Och det kan man ju tycka var ju konstigt sammanträffande i tiden. Det byggs andra sådana här förvaringsinstanser också, även i Sverige, men det kommer vi tillbaka till i det här. Och det här nya rättssalen då kommer vara sån att det kommer exkludera publiken ifrån den här kammaren då, eller rummet då. Och ja, man ska kunna köra två stycken militära rättegångar samtidigt då med början på 2023. Och det verkar ju någonstans om man faktiskt tar sikte på att det ska bli massa militära rättegångar. Det måste man ju säga, och det står alltså i New York Times. Och det får vi ändå se är någonting som tillhör Salisbury. Och Salisbury har alltså redan på 30-talet ägnat sig åt ganska vidlyftig verksamhet när det gäller No Attack on Hitler och så vidare. Och redan om man inte fattar det för då man ser det där, det verkar vara något som någon spelar jävligt dubbelt i de här sammanhangen, och det verkar som det kanske inkluderar de här intressena som ligger bakom nazisterna, och de kanske inte till någon ringa omfattning har använt den här religionen, judendom, för att passa deras egennyttiga syften då, och sen har man då exploaterat de här stackars, och i det fallet stackars, alltså även om de kanske har sig själva att skylla också naturligtvis, men i det här. Man måste till exempel fatta det här med blodstrickande, ja, med där, filmer till exempel, det här med manlig omskärelse och sånt här. Och med de här ortodoxa, vem fan kan det vara som odlar sånt? Alltså ser till att sånt kommer ut, alltså vad är syftet med det där? Är det så att de här ortodoxa tycker att, eller tror att det här är någonting som alla kommer att bli imponerade av och tycker är jättebra, det här är liksom kanon för att öka sympatierna för den religion som de säger sig företräda, kan det vara så? Det kan nog inte vara så faktiskt. Det är rätt uppenbart. Det är någon annan vilja, någon annan riktning som eftersträvas här. Faktiskt. Svenska kommittén mot antisemitism. Behöver inte den antisemiter. Det är inte som glasmästarens barn, nej. Det gäller inte att skapa en efterfråga om det inte finns någon. Allvarligt talat, hur många människor har egentligen en åsikt om ortodoxa judar, eller människor som kallar sig judar och säger att de är ortodoxa? Vem har egentligen en åsikt om man inte ens har träffat dem? Allvarligt talat, kom igen nu. Vad är det för jävla rappakalja? Känns det som att det här handlar om stigmatiseringen? Känns det som att det handlar om partisering? Känns det som att man söker konfliktskapande rent utav? Vem tjänar på att det finns nazister? Nazister. Ja, vem är det som tjänar på det liksom? Vem har störst behov? Vi ska aldrig glömma. Nej. Det ska vi jävlar inte göra. Vi ska fan aldrig glömma den här gången. Vad det här har varit för någonting och varför. Så är det. Den här gången så minns internet om inte annat. Och internet måste de ha kvar uppe. Det går inte att stänga hur som helst. Då funkar inga system. Och då blir det jävligt livat vad det lider. Då får det här lilla tilltaget med Systembolaget och framstå som, ja, Gud vet vad. Som sagt, Gud vet ju allt. Jaha, trevligt det där faktiskt. Och ja, mycket händer här hemma i Sverige. Vi tar med oss lite andra saker från 2021 då. Och nu är det slut på gamla tider, nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket drivas. Och nu ska hela rasket bort, Per Myrberg naturligtvis. Som jag var faktiskt vän med på Facebook, min förra profil. Och ja, det här var året då kungen sa fru statsminister och så vidare. Det var ju massa omvälvningar. Ett fantastiskt år. Men ur ett perspektiv så är det här året mer fantastiskt
än andra perspektiv. Det handlar om folkbildning. Det handlar om historiens största folkbildningsprojekt på planeten. Alltså det är fantastiskt. Och hur det här har gått till. Det är helt fantastiskt det är. Och ja, när ska de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna skriva? Ja. Så sent som det bara går och förhoppningsvis inte alls enligt deras eget förmenande. Så då. Ja. Men det är ju inte självändamålet att få dem att skriva och sträva efter något jävla kändisskap där. Det kan man skita i. Vi kan lika bara sitta på vår kanal och hålla på med. Vi kommer inte frälsa de stora massorna i alla fall. Det är bara så här. Vi är en liten del av det här. Men vi är den vassa delen. Den som sitter längst fram, det är vi. Och det är ju liksom lite viktigt att en sån finns, annars går det inte alltså. Det måste vara så. Några måste gå före i det här. Och det gör vi tillsammans i det här. Och ni är jävligt bra, det måste man ju säga. Det är så roligt alltså. Inte klokt. Jätteskojigt. Och ja, som jag kan inte säga det nog många gånger, men det var verkligen roligt det här året. Och det ska bli så jävla roligt i det år som kommer också naturligtvis. Men det kommer vi också tillbaka till. Sådär. Jaha, och ja... Vem är det som sitter på informationen och vidare förgreningar? Och det lär ju visa sig snart här, och vi såg till att det blev delat. Och det är ju på, jag är på ett annat sätt, och jag ska ju säga att jag fick en näsvis liten propå där på. Ja, det var Cornelia Gustafsson ska jag säga, nämnde jag namn på. Tyckte jag kommer Bergs aldrig godkänna och slippa vara avstängd här. Jag ska säga så här, de här som normalt sett skickar mängder med grejer till mig så här, och nu kan inte jag dela. Mm. Och vad händer? Då växer de här människorna med uppgiften helt enkelt. Och skriver ingressen och allting, och så taggar de in mig istället. Couldn't be better alltså. Faktiskt, helt otroligt bra fungerar. Det var helt förjävligt alltså. Vi drog oss till minnes en grej här med vad Hillary Clinton skrev då förra året eller vad det var. Och 2020 var det förresten. Och det här gällde då det här när han tog livet av sig efter, ja, Epstein, eller när Epstein tog livet av sig. Och ja, då hon skrev någon gång där lite konstigt. Och vad menar man här? Alltså, ytterligare ett liv förlorat, ja, på grund av självmord och ja, vila i frid. Ghislaine Maxwell. Ja, nu får vi aldrig veta vad Jeffrey Epstein berättade. Alltså det där är ju lite konstigt. För av de två är det ju inte, var det ju aldrig Epstein som... Han stod för den snaskiga neonskylten han. Ja. Hon pysslar med annat. Gick pappas flicka. Gick i pappas fotspår. Höll på med underrättelsetjänster. Mm. Mm. Konflikten inom Israel är nog inte obetydlig heller nu. Och konflikten inom USA bland de som kallar sig judar, den är nog fan inte att leka med. Den är nog fan inte att leka med. Och det här kommer i en tid när Benny Gantz och ABBA träffas. Samtidigt. Ja. Men det är inte planerat alls. Det bara kommer nu ändå. Och för Israels vidkommande gäller vad då? Ja, det ligger där det ligger naturligtvis. Kommer vi också tillbaka till. Men... vem är det som alltid har bestämt? Vem är det? Den djupa staten, säger Benjamin Netanyahu. Jaha. Mm. Ja. Vem vet när fällorna började slå igen egentligen här? Kan man ju fråga sig. Och många kommer ju att söka svaret på det med tiden här. Och det kommer ju visa sig att rätt många har spelat så
så att säga dubbla roller för att hjälpa till med optiken, för att skapa bilden, för att få människor till en upplevelse där de klarar av att bättre förstå verkligheten. Så är det också. Jaha, och vi har som sagt påpekat det här med att det är slut på de här testerna idag, då de här gamla vanliga PCR-risarna, och de är inte tillförlitliga och de dras tillbaka. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju som det är. Vad händer om de här testerna helt plötsligt börjar visa någonting som är mer i överensstämmelse med verkligheten? Vad händer då egentligen? Hur går det med den här covid-19? Det kommer ju inte gå att stänga på en gång såklart. Alltså det är alldeles för många som är alldeles för röriga i skallen för det. Det kommer inte fungera. Det måste tas i delar. Det går inte att käka upp en hel elefantskinka på en tugga. Det smälter inte befolkningens metabolism helt enkelt. Det går inte. Man får ta det där i lite delar över tid. Och det är också så att det är så mycket annat som ska köras samtidigt. Om det nu är så att man lyckas med, eller har man för avsikt att byta system, och det har man naturligtvis, men frågan är när, under vilka former och så vidare. Det förekommer ju uppgifter på att det ska ske redan i natt då. Men det får vi nog hålla för. Ja, vi håller lite kallt på det helt enkelt till vi ser att det möjligen inte blir så, men ja, det finns rätt mycket som talar för att det blir verkligen lite hastigt och lustigt, och det är ju som sagt så att det inte är meningen, eller ingen bra grej eller ingen bra strategi att ta till mer än vad människor klarar av att förstå och ta till sig. Och de här människorna som håller på och sprider den här typen av uppgifter gör ju faktiskt den här verksamheten en rätt stor otjänst i och med det. Lika stor okänsla som de här som säger att nej, det är bara att vi börjar rösta på några andra här inom ramen för samma mekaniska funktion då. Kanske är helt jävla onödigt överhuvudtaget. Särskilt då om hela förutsättningen för all verksamhet nu i vad som kommer bygger på att individen utvecklas så att samhället kan utvecklas. Vi kan inte liksom återgå till de mer primitiva känslornas styrning av individen och därmed samhället. Det borde ta med fan vem som helst begripa nu. Det är dags att gå från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli intellektuellt emotionellt orienterad. Ta sig själv vidare. Man roas inte av samma upplevelse. Det har gjorts till och med filmer om den där med Groundhog Day med Bill Murray. Det är ju liksom någonstans en tankeställare. Vad är, vi kan inte bli inte glada liksom. Köpa julklappar till sig själv och slå in dem i paket och öppna dem och bli överraskade. Det är sådär alltså. Lite svenskt det för sig alltså. Står i tidningarna, här blir man lycklig av. Någon gång inom militären så fanns det någon handbok i sjömanskap. Jag tror det var 1948 års upplaga handbok för marinen då. Och man fastställde då när man gläds och gladdes. Det gjorde man när ankartåget brister och man har varit förutseende nog att fästa bojrep i ankaret, då gläds man. Det var nog lite med glimten i ögat, det plägade vara så ofta på den tiden för att människor skulle tänka efter. Det kunde ju låta för jävligt alltså. Till och med gamla AR1 vill jag minnas. Alltså artilleri eller arméreglementet 1. Det här med eldrörelse och skydd och de här grejerna. Blir man inte upptäckt blir man inte heller beskjuten. Jag dog när jag såg det där först. Man tänkte sen när man hade tänkt en halv minut eller sådär. Fan. Det är en stor jävla teater. En stor jävla teater är det. Och alla har inte ens fattat det. Som är med i teatern. De tror de är i verkligheten. De är bara, har sketna roller i ensemblen liksom. Trist historia. Ja, ja. Man kunde bli lite sådär modstulen mellan varven då. Faktiskt. Och jaha, vi får väl faktiskt konstatera då att det här med, det gick en till då med den här
Arsenalsgatan 8C. Var det, ja, någon tyckte det där var helt okej okay alltså. Och det var en till och med ändring så här. De hade stängt verksamheten också, stod det en sväng där. Men sen har de ju gett tillbaka det. Men de där förändringarna är ju någon som godkänner dem alltså. Och just på den positionen vet jag fan om det sitter så många sådana här sommarvikarier eller nu jullovsvikarier. Det är visserligen lite oklart, men det verkar inte helt säkert i alla fall. På det viset. Just den här typen av skämt, jag vet inte om det är i det här klimatet just nu för utvecklingen. Jag vet inte om det är det. Sådär alltså. Men vi är naturligtvis väldigt tacksamma för det här med YouTube-kanalen. Att, så att säga, det lättar lite grann så där, att ni är så duktiga på att be era vänner titta på det och dela. Vi delade ju alldeles för jävla bra igår, alltså, eller i förrgår, det måste man ju säga. Och ja, vi är djupt tacksamma för den spridningen som blir här nu. Faktiskt. Otroligt roligt alltså. Och jaha, vad säger vi då om de här byggnaderna då som man håller på att bygga från Skanskas vidkommande, alltså på fem platser? Vad ska man med dem där till egentligen? Vad är det för någonting? Ja, man kan ju inte ha alla människor sittande på Guantanamo i väntan på liksom att något ska hända, eller jag vet inte hur. Men för det kan ju vara så i det här fallet att för svensk vidkommande, att det faktiskt finns någon form av inblandning då i den här verksamheten som vi lägger kalla för den djupa staten. Det kan ju vara så, alltså till exempel att det här med ja, det moderna krigets största del då handlar om informationshantering, och det kan ju vara så att bland den här, eller i den här informationshanteringen, så finns det en inte helt obetydlig roll eller ett inslag av telekom infrastruktur eller telekominfrastrukturell betydelse då. Det kan ju vara så alltså. Och det kan ju vara så att den här även har en viss påverkan på den delen som är då av ekonomisk natur då. Som till exempel det här med betalningssystemen och betalningsinfrastrukturen och bankernas verksamhet. Så det kan ju vara så. Alltså man ska nog inte helt bortse ifrån att det kan vara en inte alls obetydlig inblandning från svensk vidkommande, och även i form av de processer som juridiskt sett har gjort det här möjligt, den här framväxten möjlig, till exempel som FRA-lagen och de personer som har varit inblandade i tillkomsten av FRA-lagen. Och de människorna får ju faktiskt inte skvallra så där jävla mycket. Så det måste finnas hållhaka på dem alltså. Kanske är det till och med så jävla illa alltså, så att det börjar på något vis med den här exponeringen av de människorna och de hållhakarna i den meningen. Kan det vara så? Och återigen, det är ju samma sak med den här teatern som jag beskrev just med det militära då, med de här som spelar den här ensemblen. De kanske inte har förstått riktigt vad det är för någonting de är utsatta för. Men de har ju varit ganska engagerade i att hemfalla åt sina mer primitiva känslors vilja och uttryck i det här fallet. Det tycks vara återkommande en grej alltså. Det där med att vara känslor, det verkar kunna vara risky business alltså. Det verkar fan det. Man får vara försiktig med vad man önskar sig, kort sagt. Det kan bli jävligt tokigt. Speciellt om det bygger på någonting som börjar i den ändan. Det tror jag kan bli riktigt tokigt nu. Faktiskt visa sig vara det. Ja, det tror jag. Jaha. Och många stora beslag i sällan skådad storleksordning. Och ja, man får tag i massor med tabletter. Fentanyl till exempel är 1,7 miljoner tabletter. Det är ju några spänn då sådär. Ja, det är ju rätt så rejält. Hur kommer det här sig egentligen? Är det så att den här narkotikahanteringen faktiskt alltid har krävt statliga sanktioner i en eller någon annan omfattning för att kunna existera så storskaligt? Mm. Kanske rederier har med saken att göra. Kanske redan, ja, gamla ostasiater hade med saken att göra. Kanske det finns kopplingar till hållhaksbusiness. Kanske det finns kopplingar till barntrafficking.
Kan det vara så? Att allt är ett. Allt sitter ihop. Det är liksom Gud. Allt. Kan det vara så? Ja, vi ska väl inte hemfalla åt det religiösa, men som semantisk lek, för all del. Det kan det vara. Eller rättare sagt, det kan nog inte vara på så många andra sätt. Faktiskt. Narkotikahantering är naturligtvis en del av Gud också. Om Gud är allt. Jaha, har man tagit notin i båten, ja då får man ron i land. Såklart, han börjar ju trots allt som socialdemokrat. Ja, han lär Per Albin har sagt i sin röda himmel. Och ja, vi kan konstatera att kulturdebatten blossar, alltså vi kombinerar dokumenterade fakta med kvalificerade gissningar om Haijby-affären. Ja, vi ska väl inte dra det till HBQT-svängen direkt, för det verkar dumt helt enkelt. Och jag vet inte hur svårt det där ska vara att begripa att det är ju någonting annat det här handlar om helt enkelt. Det är ju inte det där öppna banala som man försöker göra gällande då i de här olika recensionerna av den här serien då. Och jag ska säga att jag har inte sett serien när jag ska titta på den så småningom när tid gives då. Och det är ju anmärkningsvärt det här spelet, men det är ju ändå då, det handlar om de här rättsröta affärerna, och det innebär att du är ju rättssystemet på något vis inblandad i det här, och vem och vilka intressen inom rättssystemet var inblandade i det här, och varför sa han en så konstig sak som i det här att tror ni mina tentakler sträcker sig ända ner till Gestapo, och varför sa Carl Gerhard så här när Gestapo kom resande upp till Sverige för att sätta stopp för den här ökända hästen från Troja. Han sa att det var Hestapo som kom han. Jaha. Ja, men vad är det här för någonting egentligen? Och det var väl inte, det verkar ju finnas rätt så mycket kännedom. Rätt så spritt om vad det här var för något. Finns det verkligen ingenting i arkiven? I något som helst sammanhang? Ingenting alls? Tänk det, tror jag. Rättare sagt, jag vet det. Att det finns. Och jag vet dessutom så mycket att det räcker till och med vad som redan finns uppe om man bara orkar lägga ett pussel. Det är inte svårare än så. Principen är att det hade räckt med Kryger. Det var bara det att ja, jag var lite fel ute på kartan vad jag befann mig i tillvaron. Så jag trodde att det var lite mera klart på fler håll. Så kan vi ju säga då. Ja, och naturligtvis, hur mycket var riggad av det här? Ja, det kan man ställa sig frågan. Om vi vänder på det och säger så här, vi snurrar på hela det här just nu och så tittar vi på var vi nu befinner oss. Då kan vi konstatera då att ja, det här med de här fångvaktarna då. Ja, det blev bara, det är lugnt så. Vi konstaterar att han som mördade Khashoggi, han bor i Lyxvilla. I Saudi. Mördade. Ja. Mm. Qasem Soleimani. Ja, det är konstigt. Det verkar kunna finnas fler möjligheter till andra lösningar än de vi har fått presenterat för oss. I det här. Det är liksom spelats på något vis åt andra hållet. I förhållande till vad det alltid har spelats tidigare. Det är inte konstigt. Det verkar på något vis som att det ska bli ett crescendo. Det tonar upp sig i kulisserna på något vis för att skapa optik. Det verkar inte vara den ensamma mördaren. Och det verkar liksom vara byggt åt andra hållet. För att exponera strukturer. För att skapa sammanhang. Bilda optik. Det verkar vara så någon har tänkt. Mera. Tycker ni inte det? Det tycker jag. Ja. Det är som det är. Och jaha. Både DNs recensent Jakob Lundström och Stefan Ingvarsson på Expressens kultursida menar att vi tecknade ett felaktigt porträtt av Anna Haijby. Frågan handlar om varför hon inte skildras som partner in crime utan som en bedragen fru.
att även detta hanteras i serien, att rykten och spekulationer fanns om att Haijby och maken var partners in crime, låter vi åklagaren antyda i rättegångsscenerna. Vi tar också hänsyn till de fakta vi har tillgång till. Fast just den här frågan kanske handlar mindre om vikten av historiska fakta och mera om vad Lundström idag anser vara en stereotyp kvinnoroll alltså. Fiktionen har naturligtvis ingen carte blanche, men kanske skulle seriens historiska tyngd kunnat växa med ett större antal episoder att sammanfatta 30 år på. Ja, 3 timmar är som alla förstår en utmaning i sig alltså. Och kanske var det också den senaste förtalsdebatten om en annan serie ett hårt uppvaknande för några inom kulturjournalistiken, gott så. Men nu är det någon som tänker någonting alltså. Det är inte bara rita, gissa, spring, det framgår alltså. Det är någonting som planeras bakom här. Det är helt garanterat jävla hugget i sten alltså. Att det finns subtila, kontextuella meningar i det här. Det är bara så. Skriv rakt, skriv kort, skriv enkelt, skriv riktigt svenska. Undrar varför? Hur kunde det bli så? Det kan man fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Ja, och ja, stor explosion i Baltimore och ja, jag vet inte, vi har sagt det tidigare det här, det är ju så att det kommer ju flamma upp liksom, och det var ingen som befann sig i byggnaden när det smällde, och jag vet inte, det är klart att det är saker och ting måste förkomma helt enkelt. Det är bara så i det här läget. Alla kommer ju inte vara så där svinnöjda, och är inte så där svinnöjda med att man bygger sådana här säkra hus till exempel i Sverige. Men jag menar, statsförvaltningen är stor. Och tro mig, det finns en värdig uppgift för framtiden. Det är att jaga den här skiten. Även om man ska förlåta så är det så också. Det är viktigt att det inte glöms en massa sten som det ligger saker och gror under. Det är viktigt. Riktigt viktigt alltså. Det handlar om vår framtid. Det handlar om vår efterkommandes framtid. Det handlar om landets framtid, handlar om befolkningens framtid. Naturligtvis. Naturligtvis. Vi måste vara aktiva i den meningen. Hela våra liv framgent. Det går aldrig att släppa. Det får aldrig bli så här igen. Så här illa. Det är vi som har gjort det här möjligt. I den meningen. Ja. Jaha, saudiske kungen i de här sammanhangen, märkligt nog alltså, så ja, han tycker att Iran då ska då ändra lite på stilen helt enkelt och söka mer dialog. Det kan man ju kanske tycka, men och i den meningen får man väl säga så här, när det gäller Iran till exempel och den här shia-muslimska indelningen då, eller vad vi ska kalla det för, så är ju det lite udda, de här mullerna när man lyfter på skägget på dem då, så stod det Made in London på dem, och shahen var vi som han var där då, tillsatt då, ja, efter den Mossadegh 53 då, och det var en ren CIA-produkt alltså, och där var Grodan Kermit med. Ja, Operation Ajax. Och shahen, han ville inte ha mer makt än den svenska kungen. Och vi känner till vad som hände 1809. Samma år som amerikanska högsta domstolen och svenska högsta domstolen också. Så var det. Jaha. King Salman har alltså anmodat då Teheran att ändra lite på kursen så där, för de är så negativa, och ja, man ska minska spänningarna i Mellanöstern mellan de två regionala stormakterna här, och det är ju liksom tack, det är väl på tiden kanske så där. Det är ju ändå sakliga förhållanden till sin grund som ska verka ledande i det här, och då är inte jag exakt säker på att det är, ska vara religiösa uttolkare
med i det här på mellanhanden då, så att säga, till förvrängningarna. Det måste gå att uttrycka saklig grund utan att lägga en religiös betydelse på det. Eller? Det borde fungera ganska bra ändå, faktiskt. Människan kan trots allt existera utan religion, medan religion har mycket, mycket, mycket svårare att existera utan människor. Så, och därmed återigen inte sagt att allting med religion är dåligt, för så är det naturligtvis inte. Helt självklart. Men att religionen har använts som ett strategiskt och taktiskt politiskt verktyg för att kontrollera människor, för att etablera konflikter och så vidare, det är helt uppenbart, det är helt obestridligt. Så den diskussionen kan vi lämna därhän. Om folk vill hålla på med sina religiösa grejer, så absolut alltså. Men det får inte bli politik av det, helt enkelt. Det här med politiserad religion, det är inte så bra, helt enkelt. Det är dåligt. Och det är definitivt diskriminering. Så är det också. Och däremot har det ingenting med ledarskap att göra. Och där ser vi ju att det här faller på sin egen orimlighet. Så kan vi ju inte ha det, liksom. Enkelt, helt enkelt. Jaha, och ja, vad ska vi säga? Vi, ja, önskar ju alla ett gott nytt år, naturligtvis, härifrån Facebook-fängelset. Och ja, vi konstaterar att många gör mycket nu för att rädda sina stolgångar. Och ja, en professor om covid-pillret kan se det som en milstolpe. Ja, och det är Umeå förstås då, och jag vet inte om vi ska hålla på och lägga ner någon stor energi på det här. De flesta som följer den här kanalen är ungefär klart för sig vad det här handlar om nu. Och de vet ungefär vad KWF någonting, och det är Knut Alice Wallenbergs stiftelse. Och de vet ungefär vad en gensax är. De vet ungefär vilken roll den har spelat för genmanipulationen över många decennier nu. Så är det också. Mm. Ja, vi har att väntar en massa saker. Virginia Guffrey då, och Maxwell är mer ond än Epstein, säger hon lite sådär i de här sammanhangen nu. Kanske är det så. Eller rätt så kanske någon har en större geopolitisk signifikans än den andra. Alltså om man ska ta då det här egentligen. Men hur kommer det sig då till exempel att israeliska underrättelsetjänster vinsar runt där? I lägenheten med Epstein. Och en före detta premiärminister också. Det var för han skulle dicka småbrudar där, eller vadå? Eller bimbos brukar pläga man ju säga i landet. Ja. Nej, men nej, vänta. Alltså, kanske inte de ska se till att för detta statschefer blir utsatta för hållagsbusiness. Det verkar ju tjänstefel i princip för säkerhetsorganisationens vidkommande. Är det inte så? Mm. Man får snudd på intrycket. Hur fan gick det till i USA egentligen? Hur fan kom det sig att säkerhetstjänsterna gick med på det där? Ja, så många andra anledningar att de ville ha en lydig chef. Det var väl inte så mycket att be för. Men samtidigt måste de ju ha förstått då liksom att, ja, vad fan, är han inte helt handlös så får man väl se till att livförsäkringen höjs då en smula. Fan om någon börjar pressa honom alltså, om man själv vet något. Det blir ju inte så bra alltså. Han kommer ju ta det säkra för det osäkra, helt säkert. Ja. Konstigt det där. Faktiskt konstigt. Eller inte alls konstigt. Men i alla fall. Det handlar om social ingenjörskost. Det handlar om vår historia. Det handlar om den uppfattning vi har om den tillvaro vi har levt. Vad var det för någonting? Vad var det vi såg? Vad vi kände? Varför? Och så vidare. Hur mycket har vi vågat ifrågasätta oss själva? Våra egna känslogrunder och värderingar. Har vi klivit upp varje morgon och sagt så här: nu jävlar ska jag ta dagar där. Minst 3 jävla föreställningar ska väck. Jag ska åtminstone gå och lägga mig som en bättre människa än vad jag vaknar som. Har vi gjort så varje dag? Alltid.
kanske inte ändå riktigt. Nej, en som faktiskt har gjort så, det är naturligtvis Anders Tengil. Och vad ska vi säga, enligt Tegnell i årstiden och tillkomsten av omikron som smittar tidigare sjuka och vaccinerade i större utsträckning, två av förklaringarna till den stora smittspridningen. Och ja, undrar om inte läpparna börjar kännas lite stela på Tengil. Han levererar läppdans och rekommenderar små grodorna runt granen här nu på nyårsafton också. Granen varar dock betänkligt nu, skulle man väl kunna säga. Och Tengil, han går nog för, ja, så att säga, i den schatteringen som kanske inte har den ljusaste av framtider till mötes. Alltså det kan vara så. Å andra sidan kan man ju säga så här: så in i helvete urbota korkat som det där har varit hela resans gång, så verkar det nästan svårt att tro att han inte vet vad han håller på med. Så där dum i huvudet är knappt någon, tror jag. Det är svårt att tänka så faktiskt på den nivån. Han måste klara av att tänka så långt faktiskt. Jaha, som sagt, den så kallade Haijby-affären då med svenska kungahuset, det är den största skandalen i modern tid. Alltså, hovet betalar alltså ut ungefär en kvarts miljon, runt 8 miljoner i dagens penningvärde till paret Anna och Kurt Haijby. Och det ska vi, de ska tiga om det här med de sexuella förbindelserna med kung Gustav den V. Och ja, som sagt, Torsten Nothins roll är ju inte det de håller upp främst. Alltså, men utan hans medverkan i det där, och med avseende på vad till exempel Carl Gerhard skrev om i det här, och hur ville Moberg agera i förhållande till den här situationen och historien. De hade ju förstått någonting alltså. Men har de här människorna verkligen förstått? Och det kan man ju koppla tillbaka till då, eller de gjorde det förra mysen kanske, men det här med Allra-affären. Samuelsson. Han skrev en bok om det här alltså. Om det här. Det finns ju dokumentation i det här. Det finns ju det. Och det gäller ju bara att någon får fingrarna på någonting. Så är cirkusen igång. Kan det vara så att det finns så redan? Men att det koordineras med det övriga. Det kanske måste koordineras med den verksamhet som bedrivs i förhållande till kungahuset i Storbritannien. Kan det ha att göra med Kobe Gåta? I så fall har det att göra med nazismen. Okej. Okay. Oh, finns det något annat som har att göra med nazismen? Thule-sällskapet kanske? Kan det vara det? Rasideologi? Ja. Oh. Rasbiologiska institutet. Kan det vara såna här grejer? Det kan det vara. Det kan det vara. Och det kommer att visa sig att det är så. Helt säkert. Jaha. Då har vi Damberg. Det är befriande att styra med en enpartiregering. Det låter ju jävligt demokratiskt helt enkelt. Alltså. Men frågan är hur mycket han styr. Är det någon annan som styr honom? Varför pratar han om fel saker alltid? Varför adresserar han aldrig de grundläggande problemen? Varför pratar han om skuldmättan för? Varför pratar han inte om de problem som globalistiska enskilda vinstmaximeringsintressen för med sig för länder? När de här intressena spelar ut länder mot varandra på den politiska skalan. Varför pratar ingen om det för? Är det för att de bara vill befolkningens bästa? Eller är det någon annan anledning till att det är så? Jag vet inte faktiskt. Kanske vet lite, men sådär. Jag kan ju inte veta vad han vet, men på goda grunder känns det som att man kan säga att han, ja, allt han säger bär inte alltid sanningsprägel åtminstone. Så kan vi ju säga. Hur som helst, imorgon är det fest då. Det är nyårsdagen och ikväll är det fest. Och vi ska fira att bensin- och dieselpriserna höjs rejält då på nyårsdagen. Och som sagt, det är ju lite övertydligt det här nu med optiken. Men det är någonting som krävs alltså för att det här inte ska vara liksom för svårt för alla då. Och hockeyläkaren vill ställa in vinter-OS. OS tycker det här är ett grundkursfel. Och ja, vad ska vi säga?
den där typen av verksamhet överhuvudtaget. Jo, det är det roligaste som många vet alltså, men frågan, det finns ju, ja, det finns många saker som många tycker är roliga men inte behöver vara så utrymmeskrävande i samhället ändå. Alltså det får nog bli lite mer så att det måste vara ett visst perspektiv då, på hur man ser på saker. Vad är viktigt för samhället egentligen? Vad ska prioriteras egentligen? Det är helt säkert. Och det är lite pinsamma med det här, det är ju att de här sportstjärnor och såna här grejer då inte ser det riktigt, utan verkligen köpt in myten om sin egen betydelse och förträfflighet. Och det kan man ju bara se när de här idrottsstjärnorna lägger sig i diskussioner på en nivå där de liksom, ja, nej, det kanske inte blev så bra, nej. Nej, igen. Inte nu heller alltså. Överraskande och så. Ja, ni förstår. Det är jättebra helt enkelt. Och det är mycket om det här med Maxwell, men det är ju inte riktigt i den änden det borde vara. Men det kommer, precis som det kommer när det gäller den här frågan om Gustav V, hans förehavanden med de här rättsröteskandalerna och så vidare. De här nätverken. Det handlar om optiken, det handlar om att människor ska förstå vad det är de ser i det här, vad som har varit. Och ja, sjukvården går upp i stabsläge, det är jättekatastrof och IKEA höjer priserna. Det är fantastiskt helt enkelt. Och ja, det kommer att bli möjligt att dela el med varandra. Det här är ju lite originellt, och det här, framförallt så är det som är lite latcho nu för tiden, är det här hur prisbildningsmekanismen på energimarknaden ser ut. Det här är någonting som börjar eller släppa lite grann. Folk börjar förstå att nej, det där är ju konstigt alltså. Det där är ju verkligen konstigt. Det är någonting som inte stämmer. Det är någonting som inte riktigt klingar bra. Det skorrar betänkligt. Det är falskt. Det är falskt helt enkelt. Och ja, som sagt, Epstein hjälpte då Maxwell att se ut som hon inte var huvudman. Det är väl så man ska tolka det här just nu, va? Det är inte så mycket annat. Det är underrättelsetjänster inblandade. Och då säger det en massa saker faktiskt. Mer än vad många tänker på det säger. Jaha, och myndigheterna har varit smarta nu. De begär Allra-profilerna i personlig konkurs. Och det kan man ju undra hur det här liksom... Ja, då mäter de ut det som går att mäta ut och sen då? Ja... Men det kan ju inte gärna vara så att de här Allra-profilerna inte har sett det här komma. Så är det ju. Och det kan inte heller vara på det viset att det är okej att olika politiska instanser kontaktar de här olika rätterna. Eller de här olika rättsliga nivåerna försöker påverka dem. Det verkar konstigt. Kanske det handlar om det svenska rättssystemet det också. Det går ju liksom ihop på så vis. Det måste man ju faktiskt kunna se i det här läget. Jaha. Och ja, det är i Myanmar då, så har man en liten idé om att det är militärjuntan som håller på med massakrer och bränder. I vanliga fall så är det ju inte det. Det är ju inte de reguljära enheterna som håller på med den typen av verksamhet, utan det är de som håller på med den här subversiva verksamheten, alltså det är paramilitära grupper och organisationer, NGOs och sånt som håller på med det här. Mm. Men det här finns en rätt så bra grej att tänka på. Alltså det här, när man önskar då liksom andra länders befolkningar då att ja, men det kanske vore bra med att det internationella samfundet tog tag i de här frågorna helt enkelt. Och man satte landet i fråga under då någon, så att säga, internationellt överenseende på så sätt, alltså så under öppna transparenta former. Och det är så att man yttrar då till exempel om Myanmar, och man yttrar om olika afrikanska länder, och man yttrar om Vitryssland och sådär. Och, mm. Och det kanske man för all del ska gå med på från de som
Ja, så att säga, tycker motverkar den djupa staten då. Det kan man ju göra. Det kan ju vara bra. För det är ju så här också att den djupa staten kan ju inte gärna säga nej då till exempel till att ja, Sverige till exempel. Om det visar sig då att Sverige har då ett deltagande i den här typen av verksamhet då och har instigerat och stått för strategisk planering, finansiering och så vidare i det här. Och svenska politikers undfallenhet står nog tämligen oöverträffad i det sammanhanget eftersom det rör sig om den globalistfamilj som ändå har den överlägset största kraften i det moderna kriget. Överlägset utan någon som helst konkurrens skulle man väl kunna säga utan vidare. Mm. Det är väl svårt att säga nej då till det. Eller hur? Så man ska vara försiktig med vad man undrar. Vad man önskar sig i tider som dessa. Alltså. Det är helt säkert. Det kan bli mycket, mycket tokigt nu. Om man inte är försiktig med önskningarna. Det är helt jävla säkert. Och det kan det vara någon som har tänkt på. Faktiskt. Mm. Återigen, precis som vi börjar. Tidningarna är tvungna att skriva nu. De får skriva så jävla flakt och fladdrigt och dumt så alla ser att de är helt motsägelsefulla. Ja, tycks gå lite åt det hållet fast ur ett annat perspektiv också då, kan man säga då. Ja, flockimmunitet övervägs som metod i Israel. Då måste man väl säga att den här omikronhistorien kommer som ett jävla brev på posten ändå, va? Det får man väl ändå tillstå. Ja. Och vidare då så, ja, man har massa sådana här verksamheter då, antivaxfest och så vidare. Vi får nog som sagt, jag vet inte vad man tror sig vill eller uppnå med den här typen av verksamhet som bedrivs av de här demosarna. Och är det så att det är för samhällsutvecklingen för mycket till alltså? Är det många som blir mer medvetet medvetna, alltså mer själsligt utvecklade, mer sakligt kritiska till de egna känslogrunderna och värderingarna utifrån den här typen av verksamheter? Är inte det här liksom rena bröd- och skådespelsknarkandet alltså? Mm. Och ännu värre de här lökiga jävlarna med med väpnad revolt och bla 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 bla. Vilka stjärnor. Vilka stjärnor. Mm. Är det bra det där alltså? Mm. Eller är det inte så bra? Är det svårt att montera ner det på mindre än 5 sekunder? Nej, det är det inte. Det är inte alls svårt att montera ner det på mindre än 5 sekunder. Uh-huh. Alltså om samhället bara kan utvecklas, om individen utvecklas, vad fan är det man ska göra då? Ja, om problemet är att vi har enskilt kontrollerad, eller ja, vi har enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som allmänt betalningsmedel. Om det är problemet så ska vi nog inte ha enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Så det är inte som är motsatsen då. Alltså det är skitsvårt med den lösningen. Alltså. Mm. Men nej, är det liksom en metod och ett verktyg för att angripa den här typen av problem som faktiskt är tillämpligt i en större utsträckning än vad många tycks förstå? Ja, så är det faktiskt. De vill ha en lösning sådär som någon kan kritisera istället. Så. Och så finns det en massa olika sätt att lösa det här på som är den fundamentala delen i saken. Men om man inte ens den fundamentala delen, har man inte ens problemformuleringsinitiativet, är det så att man inte bestämmer över narrativet? Men hur i helvete skulle det här kunna gå bra då? Då är det någon annan som bestämmer över det. Mm. Lyckat eller? Nej. Nej, men det är så banalt så att man undrar ju liksom om ja, man får bita sig i tungan. Varför inte skrika rakt ut faktiskt? Jaha,
Och ja, det är ju mycket med det här. EU vill se ett vapenembargo med Myanmar till exempel. Och vad ska vi säga? Det, ja, EU kanske skickar dit Carl Bildt och medla. Eller gick ju jävligt bra i Balkan. Mm. Hon och Bältantan där, hon bara bra allting. De har hållit på något vis på några delar av det här, va? Påföljdsdelen. Var är det någon annanstans? Ja, oh, Maxwell, ja, just det. Ja. Oh, ja. De hade samma röstningsmaskiner i alla fall, Dominion, både USA och Myanmar, i alla fall helt säkert. Ja. Och ja, jag vet inte om han den här Charlie Picture där, om han var inblandad i det där på något vis. Alltså, han var definitivt inblandad på Balkan i den frågan också, i alla fall, det är helt säkert. Tillsammans med någon amerikansk general kanske, nej. George Soros kanske, nej. Ja. Kanske. Och förresten så blev han inte, så att säga, eller hur var det där egentligen? Sa inte George Soros till Hillary Clinton att det var stökigt i Albanien? Och vi måste ha dit en lugnande kraft, och det skulle vara Charlie Picture. Ja. Ja. Inte så själsligt Bildtad. Typ så, ja. Precis. Jo, så är det naturligtvis. Och jaha. Den här J.K. Rowling, då, Harry Potter-daman där, är ju lite udda, och jag vet inte, det är svårt att placera henne i något fack sådär rakt av. Alltså, hon verkar liksom inte genuint dålig på det viset. Alltså, det är inte så, och det är inte samma jävla överteater heller som Elon Musk till exempel. Det får ju faktiskt folk börja se liksom, att en konman gubbe där, och han gör någonting helt annat än man ger sken av. Och det är inte för att tjäna pengar själv, för det är någon annan som håller det där på något vis. Alltså. Hur fan har det här gått till? Liksom? Och Tesla, där fanns det inte ett Tesla Ericsson där, och någon jävla immaterialrättsliga processer såg vi aldrig röken av där. Precis som inte gjorde med Amazon heller. Och... ja, hur fan gick det där till egentligen? Jag vet inte faktiskt. Man blir alldeles tårögd helt enkelt av det här. Ja, men det är klart, alltså, om man ser till berättelserna i det här. Och man ser liksom till det kontextuella budskapet. Vad är det för någonting? Om man ser Harry Potter då, till exempel. Mm. Det är lite djupa statenvarning på det där ändå, va? Eller? Det finns någon mörk kraft någonstans. Något gäng liksom som håller på och trissar och har sig. Det måste man säga. Faktiskt. Ja. Och ja, poddstjärnan då. Michelle Obama vinner om hon ställer upp i valet. Och jag vet inte, säger då Joe Rogan. Alltså, jag vet inte fan om man ska säga om det där. Alltså, det, ja, det är som sagt, det är någonting som är, ja, vad det är. Man blir alldeles... ja, det kliar i ögonen när man ser det helt enkelt. Jag vet inte. Rogan är väl till för, alltså. Han är lite av ett uppsamlingshit, alltså. Det var med ivermektinet där och med hydroklorikinet där och så. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Som sagt, man får ta det i delar. Alltså, man måste ju ha liksom... små trädgårdsmästare i varje trädgård helt enkelt. Så de håller sig grönskande och gror och såna här grejer. Det är naturligtvis så. Absolut. Ja, ledare. Svart år för demokratin. 2022 kan bli ännu värre. Och jag vet inte faktiskt om det är så. Det beror ju på vad man menar med demokrati. Och det är väl ingen snack om att många tycker ju att den typen av demokratin som de tycker har varit bra och fantastiskt att ha fört samhället dit vi nu är. Det är en väldigt lyckad konstellation och funktion som vi faktiskt bör värna om. Och vi har haft demokrati i en väldigt stor utsträckning dessutom. Vi har verkligen haft en upplyst och medveten befolkning som faktiskt förstår allting. Och i alla fall bättre än vad alla andra gör.
Eller också är det här någonting helt annat. Och det kanske är dags att vakna upp lite till verkligheten i den meningen också. Det är ju inte helt otänkbart faktiskt. Ja, och källor avslöjar Metas val. Och det är klart att när det gäller techjättarna så är det som det är. Deras tid är över och nu ska det här bara stöpas om till någonting annat. Och frågan är, vad är det för någonting det här ska bli? Ja, det kommer att visa sig helt säkert. Gamla medier och alternativmedier kommer efter nästa år att vara irrelevanta, skriver Bladet då och numera Andreas Svedberg. Och det är ju en bra grej alltså. Den här andra då, vad ska vi säga, Martin Eriksson då, han har numera gått till de sälla jaktmarkerna för pseudonymer och ja, men det har Andreas hanterat förtjänstfullt och till stort nöje och glädje för Conny, inte minst ska jag väl tillägga. Och ja, jag har väl haft en rätt så stor kontakt och omfattande kontakt med Andreas Svedberg genom åren och ja, jag har väl inte så mycket att säga om det där. Det är vad det skulle bli och det blir vad det blir och det blir precis som det ska bli helt enkelt. Och ja, bravo. Och flitig man, det där, bra. Och ja, Cornelia Gustafsson är med i haserna där och det blir perfekt helt enkelt. Det kunde bli bättre. Det är allting går precis som det ska och som sagt det här bladet är någonting som ni kan titta i eller som ni kan läsa på och det är bra helt enkelt så. Och han vet både vad han gör och vad han skriver Conny och det är ju lite roligt för Conny är ju faktiskt ungefär lika generös som jag är i de sammanhangen med berömmet. Så det är ju lite trevligt. Ja och... vi har lite ja, olika saker. Elnotan i december 4 000 kronor dyrare. Och det är väl ingen som kommer vakna över det. Kan vi förvänta oss utan det blir bara som det blir. Ja. Och jag vet inte. Vi har ju haft en hel del sådana här. Ja, Evergrande går ju lite dåligt där. Men vad är det där för någonting? Det här går ut på att plocka ner det här valutafinansiella systemet under ordnade former. Så är det också. Och de ordnade formerna ska vara av sån omfattning och karaktär att den djupa staten ändå tappar greppet över det ekonomiska systemet. Så är det också. Och det är det vi står inför nu. Och vi har många steg kvar. Men nu befinner vi oss i en allt lättare situation. Den djupa staten har ingen chans. De har inget... problemformuleringsinitiativ. Det är inte deras narrativ längre. Det är inte deras story längre. Nu är det en annan story. Så är det. Det är fantastiskt. Det är jättefantastiskt. Ja, och utredning för att motverka att bolag används som brottsverktyg, tänker man då pressmeddelanden från justitiedepartementet och det här kan man ju ställa sig lite sådär frågan till och konstigt att de inte tänkte på det innan eller hur var det här egentligen, vem är det som använder de här som brottsverktyg egentligen, det här med muta presidentdöttrar och för telekommunikations nytta då eller koncessioner. Vilka är det egentligen som har använt det här? Alltså det känns lite som att det här har varit någon form av institutionaliserad korruption. Alltså någon liksom Stockholmsbyråkratisk historia. Jag vet inte faktiskt. Det är dags att vakna för många nu. Och de kommer att vakna. De kommer att vakna helt säkert. Och ja, det här är naturligtvis klart att man kränker då. Ja, östra Europa då kränks de demokratiska rättigheterna jättemycket alltså. Det är bara så. Enligt svenska medier. Och det är inte alls så att vänsterländerna har betett sig dåligt. Nej, det finns inte. Kan det vara så att vi måste komma till en punkt där de västerländska befolkningarna faktiskt fattar att det här med kolonialismen och de här kolonialväldesidéerna, det här med att exploatera andra länder och så vidare, att det är någonting som man helst inte ska göra om man ska ha goda relationer framgent. Mm. Ja, ni hör ju själva. Det här är ju
faktiskt. Och det är ju helt otroligt egentligen hur tyngdpunkten har gått till att hamna på Maxwell i det här sammanhanget. Det är på något vis som det spelar sig åt rätt håll nu i alla fall då. Det är enorma tyngdpunkter i medierna. De vill liksom bromsa, de vill bromsa, men det blir bara värre, det blir bara värre, det blir bara värre. Det går inte att bromsa, det går inte att få det här till något annat. Jag menar, vi har delat hur mycket länkar som helst om här, att hon är dömd och så vidare. Det finns liksom ingen, ja, och att hon är skyldig och så vidare och så vidare. Men det kommer ju mera. Det handlar om underrättelsetjänster, det handlar om stater. Men om ett lands underrättelsetjänster är inblandade i det här. Vad de andra underrättelsetjänsterna, de tycker inte att det där verkar nog som vi borde ha koll på också. Det skiter de i alltså. Eller är det så att underrättelsetjänstkollektivet är någon form av självsvängande entitet som lever liksom någon form av eget liv i det här? Kan det vara så? Det kan vara så faktiskt. Eller rättare sagt, det kan inte vara på något annat sätt. Det är alldeles säkert. Och Center of the Global Deep State, ja, vad ska man säga? Det blev vad det blev, helt enkelt. Och som sagt, det händer inte varje dag, så kan vi säga också. Och ja, Svenonius kallar krönika i Aftonbladet för svartmålning. Jag vet inte fan vad man ska säga egentligen. Svenonius, då den här Irene Svenonius, så man kan googla på den här familjen Svenonius och så kan man kolla på den svenska turistföreningen. Så kan man nästla sig fram den vägen också. Alltså man, och Karolinska där med Filippa Reinfeldt och det här gänget. Alltså. Och Filippa är ju den i den kongregationen, höll jag på att säga. Men, ja, Filippa har nog större roll än vad många människor har förstått i det sammanhanget. Och inte minst i förhållande till sin make eller före detta make då. Mm. Det där är lite bra att komma igång med faktiskt. Och det kanske är så att det finns kopplingar in till Stay Behind. Det finns Via Täby och det finns den vägen också någonstans kanske. Kan det vara så? Kan det vara så? Det kan finnas ett litet land det här, tack och lov faktiskt. Ja. Jaha. Det är, som sagt, det är ovillkorligen någon som har ansträngt sig utöver det vanliga för att på ett inte så extremt sätt säga att tre väl utvalda personer, säga de här tre utvalda personerna något. Och ja, psykiatrianställda registreras som avlidna helt enkelt. Och kan det här vara någon metod liksom, eller vad är det man vill säga med det här? Det är konstigt, det här med folk som var så att säga, ja, lite saktfärdiga eller motsvarande som sattes på institution då tidigare. Där de institutionerna hade kyrkobokföring. Alltså när de hamnade i en kyrkobokföring så kom man aldrig ur den så att säga. Så. Mm. Och ingen visste om man var död eller levande heller. Det låg då inte bara nackdelar i att man var död heller. Nej. Nej. Ja, ja, ni kan tänka lite på det där faktiskt. Det är en sån här grej som Sverige har att göra upp med helt säkert. Och det är klart att det är ju, ja, Skatteverket saknar möjligheter att kontrollera vilka som faktiskt är läkare och har rätt att skriva ut dödsbevis. Men ett nytt digitalt system ska göra kontrollen bättre. Det där systemet är naturligtvis ingenting som läggs ut på entreprenad då. Så det kommer en privat operatör i det där då i sammanhanget då. Nej. Mm. Så är det inte. Nej. Ja, någon har förfalskat läkarunderskrifter och skickat in för att göra någon annan illa, säger Ingegärd Widell, verksamhetsutvecklare på Skatteverket, till radiokanalen alltså. Och vi har länge velat få in dödsbevisen elektroniskt. Nu finns det en tjänst som är framtagen och det är bra anslutningstakt från de olika regionerna, säger Widell till TT då. Ja. Ja, ja. Det är som det är med andra ord. Ja, det är fantastiskt och jag vet inte. Vi har ju ett år framför oss nu som kommer vara någonting helt otroligt alltså.
Någonting som vi aldrig kunnat fantisera om skulle komma. Och ja, man har ju i vissa stunder tänkt och liksom att tänka om det kunde bli så här. Det kommer att bli så och så mycket mer därtill. Så mycket bättre. Och det är ju liksom den stora grejen i det här och nu. Vi har någonting helt makalöst att se fram emot faktiskt. Och det kommer ju vara problem i infrastrukturella sammanhang givetvis i det här. Det kommer att bli gnissel och så vidare. Och det gäller att hålla blicken lyftad nu. Det är det viktigaste av allting. Att inte falla offer för sig själv och sina primitiva känslor. Rädslan, den tar död på oss i det här. Så är det också. Vi måste stå upp som människor. Står vi inte upp för någonting så faller vi för allt. Så är det också. Och ja, det är många som tycker mycket naturligtvis i dagar som dessa. Och det man kan tycka i det här att det borde väl ändå vara lite klart nu. Vad som händer och vad som har hänt och varför det har hänt och så vidare i det här. Och ja, vi får väl se. Vi kan konstatera att nattklubbarna får inte ha dans längre. Systembolaget tenderar att införa covidpass. Dieseln är dyrare än någonsin. Vaxpassen funkar inte särskilt länge. Vaxtesterna som har varit, de funkar inte alls. Därför har vi nya vaxtest från och med i natt i USA. Här i Sverige ska vi låtsas som det regnar i USA. Vi ska inte låtsas om det där. Nej. Kanske är det dags för det svenska folket att kräva. Fråga. Undra. Varför? USA byter vaxtester. I det där. Vi lägger inga virologiska aspekter på det här som sagt. Vi diskuterar bara metod. Och tycker att det där verkar inte hålla streck. Inte det jävla minsta alls alltså. Jaha. Det är ju fantastiskt, det måste jag säga, att få vara med om det här. Och vi måste ta en vikingagrej. Då är det i Aftonbladet, röksinnens gåta kan vara den sista striden. Och faktiskt, det här med vikingarna och allting, det kommer nog koka ihop det här ganska bra. Den här med rökstenen har vi då delat massa gånger, och delar vi nu också. Den här filmen om rökstenen som så förtjänstgjord hade gjorts av någon. Och den vederbörande någon har hört av sig och tackat för att vi delade det där. Och det är naturligtvis det minsta vi kan göra. Det är otroligt viktigt att vi har koll på vår historia. Var det har varit. Hur tiden för oss har varit tidigare som befolkning betraktat. Vi måste förstå de historiska förloppen för att kunna förstå vår egen nuvarande belägenhet. Och för att kunna extrapolera utvecklingsriktningen framgent. Det här är inte så svårt. Det är inte så många ord. Och ju mer ni hör mig tjata om orden, märkligt nog, så är det inte jag som blir bättre att förklara på att förklara det här. Det är ni som blir bättre på att förstå. Det är ni som utvecklas. Det är ni som står för den största delen av utvecklingen på det mest viktiga stället i den här befolkningen. Och med det så kan vi konstatera att det här året är till ända. Och det har varit ett fantastiskt år. Ni är fantastiska. Oerhört bra. Och återigen, jag vill önska er ett riktigt, riktigt gott nytt år. Och en riktigt, riktigt trevlig nyårsafton. Och så hörs vi efter den här helgen. Och ja, som sagt, det största har inte inträffat än. Det är framtiden som kommer. Och jag hoppas att den ska innebära allt bra för er. Gott nytt år, så hörs vi på måndag.